Sådär, jag ska derivera, men istället för basen 3x så skriver jag om det här till basen e, för det blir enklare att derivera. Och 3x det är detsamma som e upphöjt till ln3x. Så där. Så f av x kan jag skriva som parentes och istället för 3x så skriver jag e upphöjt till ln3x, slut parentes upphöjt till x. Så det här det kan jag skriva som e upphöjt till x multiplicerat med ln3x. Så där. Så alltså parentes 3x upphöjt till x är lika med det här. Jag skriver så här. Alltså. 3x upphöjt till x är lika med e upphöjt till x gånger ln3x. Så där. Det här är intressant att hålla koll på sen på slutet, för vi ska skriva tillbaks det här. Då deriverar jag det här, så får jag f' prim av x. Sådär. Och e upphöjt till någonting, ja det är detsamma som e upphöjt till någonting. ln 3 x Sen har jag eh, den inre derivatan och här har jag Två stycken faktorer och jag har även en inre funktion här så jag får göra en parentes. Det är gånger och så sen har jag produktregeln så då tar jag derivatan på x. Det är 1 så då blir det 1 gånger LN3x plus x gånger eh, derivatan på LN3x och det är detsamma som 1 genom 3x, men sen har jag den inre derivatan på 3x som är 3, så det blir gånger 3. Så, där. så det här då blir Och istället för e upphöjt till x gånger ln3x så skriver jag det jag hade i början, för det var ju samma sak. det här. Så det här är detsamma som 3x inom parentes upphöjt till x multiplicerat med ett parentes. 1 gånger ln 3x, ja det är ln 3x, så plus och sen ser jag då x gånger 1 gånger 3, det är 3x delat med 3x, det här är bara en etta, så. Så svar här, f' prim av x är detsamma som parentes, 3x upphöjt till x parentes ln 3x plus 1 sådär. Sådär ser derivatan ut. Och Om man byter plats på de här två termerna så spelar inte det någon roll. Utan jag kan lika gärna skriva det här som 3x upphöjt till x parentes 1 plus ln 3x. Det går ju lika bra det.